Bergman? Ja, det är Martin. Var är du någonstans? Hemma. Var är du? Jag är i Frihamnen. Jag tror att Gunvald har blivit skjuten och ramlat i vattnet. Jag dyker här. Du får komma hit. Okej, jag kommer. Ja, skynda dig på. Vad sa han? Han tror att du blev skjuten i Frihamnen och till i vattnet. Ja, det gjorde jag ju. Ja, men han tror ju att du är kvar där. Han har kallat in dykare och du måste ju ringa och berätta för honom att du fortfarande lever. Ja, Bäck. Fortsätt söka längre ner. Längre ner. Var i helvete är du någonstans? Varför då? Vad fan håller du?